Hej och välkomna. Jag heter Anders och så har vi Lars här. Ja. Och vi ska visa lite grann och berätta hur man kör och spolar en film. En 35 mm film, det vill säga en sån som man har på gamla biografer. När man ska spola en film då och köra en då, så får man först en låda från Buskots som kunde se ut ungefär så här. Och sen var det då ett antal akter som man då skulle sätta ihop då till en större rulle. Du kanske kan berätta lite mer. Ja, här är Nille som håller på att packa upp den här lådan. Och där börjar man med att föra över filmen till en av våra rullar. Det här gör man för att beroende på vilken utrustning man har så har man olika system och olika rullar. Så att här börjar vi med att föra över den till vår rulle då. Och filmen är i fel ordning, så att det är alltså ut nu så är det första rullen. Så vi kan inte få rulla över den direkt och köra den, utan vi måste spola den två gånger för att den ska komma i rätt ordning. Så här annars hade filmen visats baklänges. Annars hade den blivit baklänges, ja. Ja, precis. Så här har man en spolanordning som består av ett hjul som drivs med snurras runt med en motor där. Och nu kör vi igång den och det tar 5 minuter att föra över en rulle. Det är en sån akt. En akt är ungefär 20 minuter. Spelfilm. Spolas den över första gången och sen ska den spolas över igen för den versionen eller den ordningen som sen ska sättas till projektorn. Vi har 2 projektorer och då skulle man egentligen kunna visa först en akt i ena projektorn och sen en akt i den andra och hela tiden byta projektor efter 20 minuter. Men eftersom den ena projektorn är betydligt bättre än den andra så har vi valt att bara köra den i en projektor. Och då gör vi helt enkelt så att vi tejpar ihop 3 stycken sådana här akter till ungefär en timmes film. Så kör vi den i ena projektorn och sen tar vi en liten paus och så byter vi rulle och drar om in en ny film och då har vi en paus på 20 minuter eller en kvart. Precis. Och här visar Nille hur man tar bort en så kallad stoppsladd, tror jag. Mm. Det vill säga att för att markera upp de här filmerna så har man då en liten remsa på en meters. Ja, några meter brukar det vara. Ja. I början och på slutet en start och en stoppsladd för att tala om vilken film det är och i vilken av de här akterna det är, i vilken ordning man ska ha dem. Okay. Och när man sätter ihop filmen eller akterna till en timme så måste man då plocka bort de här start- och stoppsladdarna, för annars skulle de synas. Och det vill man inte. Ja. Det ni såg alldeles nyss här då var en affisch som visade hur man ska trä själva filmen i projektorn. Här berättar Nilla en historia om när några elektriker hade varit här på dagen. Då skulle vi köra film på kvällen. Och det som hände då var att de tog bort de här sladdarna som var till våra högtalare. Och det gjorde att vi inte kunde köra genom de sladdarna. Utan vi fick dra om sladdarna i panik där precis innan föreställningen. Okej, nu kommer vi in till att trä själva filmen. Här har då Nille satt ihop 3 akter till en stor, satt upp på en stor hjul här uppe som ni ser i överkant. Och det är ungefär 1 timmes film där. Och nu drar vi filmen i projektorn. Och precis där har vi ljuset ska träffa filmen, precis där han är. Och linsen är framför till höger där. Kan du berätta om det här med slaktningen? Ja, filmen löper ju kontinuerligt från det övre hjulet till det undre hjulet. Men när man tittar på filmen eller när filmen belyses för att ge en bild på filmduken så står filmen still och belyses. Sen rycks filmen fram till nästa bildruta och då så att filmen stannar och stoppar 24 gånger per sekund.
Så att vi har alltså 24 stillbilder per sekund som man ser. Och för att detta ska fungera så måste filmen ha ett litet slack precis innan där filmen belyses från lampan, och ett litet efter, för att man kan inte rycka hela filmen och stanna den 24 gånger, utan man rycker bara ungefär 20 cm av filmen. Så det andra löper kontinuerligt med jämn takt, men just den här sista 20 cm precis framför lampan, de rycks fram med väldigt hög hastighet och stannar och stoppar. Och därför är det viktigt att det finns ett lagom stort slack så att det här rycket kan ske utan att det fortplantar sig upp i hela rullen. Och när bilden tas så är det en liten lucka som öppnas som skickar ut ljuset. Ja, så att där finns ett så kallat malteserkors som snurrar med så att filmen belyses när filmen står still, och sen är det ingen belysning på filmen när under själva den här framryckningen. En mycket fiffig konstruktion som har sett likadana ut i kanske nästan 100 år nu. Mm. Sen ska den här filmerna eller projektorerna var från början gjorda för stumfilm, och det finns en upptagning av ljuddelen av filmen också, och den sker lite längre fram i filmbanan, och där håller Nille nu på att dra fram filmen till själva ljudupptagningsdelen. Mm. Och ljudupptagningen sker med att en liten lampa lyser på en liten del av filmen, och det ger sen en signal som går till en förstärkare som sen går ut till högtalaren. Mm. Så det skiljer alltså ungefär en halv meter mellan bildrutan och det ljud som är ihop med den rutan. Så är det. Då har vi nu rött ljus som gör att det blir lite bättre kvalitet jämfört med när det var grönt ljus, eller vad var det? Det var vanlig glödlampa. Nu har man bytt till en röd lampa för att få mer distinkt ljud. Mm. Och det köpte vi ny utrustning för några tusen lappar för något år sedan. Här har vi högtalare, förstärkaren till ljudet, plus vår kassettband som ger musiken i pausen. Mm. Här har vi de olika objektiven. Beroende på filmformat. Ja, det finns ett antal olika filmformat. Cinemascope och normalfilm och bredfilm. Mm. Nostalgiskylt. Gjord på Åryd-plattan. Nästan alltid det här är gjort i Åryd. I Åryd-plattan. Det är vår ljudanläggning. Högtalare. Mono. Skickat ner filmen, eller projektorduken. Försäljning som barnen i årets skola stod för. Mm. Och så sålde vi biljetter till det här. Och vi har en liten medhjälpare nu. Så nu är det dags att köra filmen. Och när vi väl har satt igång och allting fungerar så får man som projektorskötare eller filmskötare, då får man luta sig tillbaka och hoppas att allting fungerar. Det gör det oftast, men ibland så händer det något panikartat, då får man göra en utryckning. Mm. Här går alltså filmen i filmbanan ner till den undre hjulet som samlar upp den. Det har hänt att den undre hjulet inte börjar snurra, och då bildas det en stor trasselhög av film på golvet. Det gäller att vara med när man står. Här har vi då transformatorerna som ger projektorn ström. Här har vi biosalongen. Och sen är det då försäljning i paus. Så att för barnen inte ska behöva sitta still för länge, så tar vi och stannar till filmen en liten stund så folk kan gå ut och köpa lite grann. Innan filmen fortsätter. Det är årskurs 6-klasserna som har stått för godisförsäljningen. Man har använt pengarna till skolresa i årskurs 6. Efter filmen så får man dela på den här igen. Den sitter ju i 3 akter ihop eller 4 akter ihop i en timmes film ungefär. Och sen får man dela på den igen och stoppa in den i den här lådan för att transportera den till nästa som ska visa den här filmen.
Och då får man sätta på de här start- och stoppsladdarna igen. Så det är lite pyssel med tar en halvtimme. Och se till att de hamnar i rätt ordning också. Ja. Och vända dem åt rätt håll. Ja. Nu är det ju liksom bakänden på filmen som är, kommer upp här nu. Och här kommer nästa. Jag tänkte att vi kunde berätta lite grann om historia om årets biograf. Det började visas film här på 1950-talet. Och då låg ett Folkets hus borta vid Fridhem som är idag vid Masugnen. Sen flyttade man då in i skolan. Själva flytten av biografen skedde 1979 in till skolan. Och vid den tiden så var det väldigt populärt att gå på film. Så 1980 hade vi totalt 2236 stycken besökare under ett år. Det är ungefär, jag vet inte vad jag kan gissa på, någonstans mellan 40 och 100 personer skulle jag gissa på att det blev på föreställningen. Och biljettpriset var då 13 kronor. Men sen då vid den tiden så kom då VHS, eller videon hem. Och då började videon gå dåligt. Vad är det här för någonting då? Ja, det här är en specialapparat för att tejpa fast de här, eller tejpa ihop två filmer, eller igen sätta på de här start- och stoppsladdarna så att de sitter där de ska, så att man talar om. Och det är viktigt att de kommer på rätt film, för annars så kommer ju nästa som ska köra den att sätta fel film, filmerna i fel ordning, eller akterna i fel ordning. Det blir svårt att följa med i filmen då. Och det är ju på det sättet man sätter ihop de här tre akterna sen. Sen brukar man ju också skriva en liten text som talar om vad det är för något. Ja, det var en kort beskrivning om hur man spolar och kör en film på den gamla tekniken då. Så vi får tacka för oss. Jag och Lasse. Ja, tackar.